Ja, Felix. Första kvalet är klart och avklarat nu i Indy Lights borta i USA för din del. Och det går ju väldigt bra så här direkt, kan man säga. Andra plats, det måste ha känts som en bra inledning. Ja, absolut. Det började väldigt bra i på fria träningen. Och bilen kändes väl ja, i alla fall 95% bra. Och det, ja, det känns fortfarande som det finns någonting mer att hämta då. Så vi ändrade lite grejer inför kvalet. Jag hoppades väl att det skulle vara lite bättre än vad det var. Men sen tror jag framförallt att det fanns rätt mycket mer att hitta. Men det var väldigt mycket rödflaggor och gulflaggor och grejer som låg på banan och sådär. Så det var ganska rörigt. Men det är väl egentligen det man förväntar sig när det är kval på ett stadslopp. Det blir det alltid massa konstiga grejer som händer som man inte förväntar sig. Men tvåa och etta blir ju perfekt liksom start på säsongen, så det kan man inte förvänta sig så mycket mer. Nej, det är naturligtvis en fantastisk start. Det såg ju ut på slutet av kvalet som att du var på ett varv där du hade kunnat utmana rent av om pole position till första loppet. Men så kom den där rödflaggen som du var inne på. Vad kände du själv att det varvet hade kunnat ge? Nej, precis. Jag trodde framförallt att ja, det varvet, eller till och med det varvet efter, skulle vara där jag verkligen kunde sätta min tid då. Det kändes som jag hade rätt mycket kvar att ge, men det finns ju alltid bortförklaringar. Det kändes som det var väldigt många andra som blev ännu alltså större mer påverkade av rödflaggen då, som inte fick till något varv alls. Så på så sätt så kändes ändå väldigt solid, och han Kyle Kaiser som tog pole, han hade ju en bättre strategi, men jag sa det till teamet också, liksom ena dagen funkar den strategin och nästa dag funkar vår, så det blir mer tur nästan. Det är alltid folk som kraschar och åker av och sådär på sådana här banor, så att det var ändå job done på något sätt. Och förhoppningsvis, som du är inne på, så jämnade det där ut sig då under en hel säsong. Coupe-däcken ni kör på, du var inne på det direkt efter kvalet, att det var rätt så stort slitage på dem redan i kvalet. Var det någonting du hade förväntat dig efter försäsongstesterna framförallt, eller är det någonting som är lite överraskande så här långt? Nej, men det känns ändå som att det brukar vara typ andra, tredje, fjärde varvet någonting som man sätter sin tid. Sen på en sån här bana så kanske det har lite längre liv i däcken innan de börjar gå av, men däcken har verkligen en stor peak och sen droppar de av nästan en sekund, så att det kändes ändå ganska väntat. Men som sagt, det gör mindre på denna banan än på alla andra banor vi har varit på. Är det någonting du tror kan bli ett problem nu i racet om några timmar? Ja, alltså det har fortsatt gå av så mycket som vi gör i kvalet hela tiden, så hade jag verkligen trott att det är ett problem. Men det känns som att däcken liksom planar ut när de har gått över den första biten och sen liksom, ja. Sen kan man nästan köra hur länge som helst på dem utan att det blir någon större skillnad. Så man får väl se helt enkelt. Det blir väl lite sådär ny, ja, lite frågetecken för alla team egentligen. Så det ska bli spännande att se. Ja, självklart inte minst för dig då som aldrig har kört den här typen av distans i den här bilen innan. Det är ju ganska långa lopp faktiskt i Indy Lights och inga depåstopp. Nej, precis. Det känns nästan som att det är så långt man kan köra utan att göra det påstopp. Så att, ja. En timme är andra reset nästan, så att det blir verkligen en fysisk och teknisk utmaning att få till det på bästa sätt. Så att, det är kul också när det är lite endurance inblandat i det, så man får ta hand om däcken i alla fall, inte som i F1 liksom, men i alla fall att det finns en, ja, att det ett element i ja, precis. Mm. Det tycker jag ändå är roligt, så att man inte bara liksom laddar flat out varje varv. Det blir lite som, ja, en sån faktor också. Hur ser du på starten nu då? Det här blir ju en rullande start i Indy Lights, något som är egentligen i praktiken nytt för dig, även om du har gjort en hel del omstarter bakom safety car förra året i F3 inte minst. Men den här gången blir det väl ändå lite annorlunda? Ja, den enda erfarenhet man har av det egentligen är väl i go-kart. Där hade man ju princip samma upplägg. Men det som är svårt här är att man har turbo på bilarna. Det är så här enormt turbolagg. Så att när du går på gas så tar det typ
ja, nästan en halv sekund innan bilen faktiskt börjar accelerera. Så att det kommer bli väldigt svårt att kunna reagera när ledaren drar iväg. Det kommer alltid finnas det där, ja, den där halva sekunden som läggs på reaktionstiden. Så man får nog nästan gissa sig fram om man ska kunna få en riktigt bra start. Det är lite som, det var samma fenomen i Formula Palmer Audi, kommer jag ihåg, som du körde där 2009. Det var också mycket turbolag i den bilen. Ja, så nej, det är inte helt nytt för det i alla fall. Jättestort turbolag, det är som så här gamla F1-bilar nästan. Liksom, man får gå på gas in i kurvan nästan och tajma liksom när bilen ska börja accelerera. Men det är ju en utmaning i sig också. Jag tycker alltid det är kul med sådana där grejer, för det blir liksom en annan grej man måste kunna, ja, få till liksom för att vara snabb. Så, nej, ja, det är okej. Förutse, så att säga. Omkörningar då, om vi tittar på det, de möjligheterna som finns på banan, kurva 1, kurva 4 fram, antar jag? Ja, det är väl egentligen de ställena som gäller. Den är ju ganska tajt och knixig, så det, jag förväntar mig nog att det kommer vara jättemycket omkörningar. Vi har ju push to pass att använda 6 gånger i racet, så att det kan man vara lite smart där och spara några på slutet. Så då borde man kunna få till en omkörning, men jag tror det kommer bli ungefär som, ja, på eller ja, Macau, om man räknar bort den långa rakan. Det kommer nog inte bli jättemycket action. Yes. Mm. Nu när det är ditt första race här avslutningsvis, har du planerat att lägga upp det här på något speciellt sätt? Aggressiv inledning, avvaktande inledning? Hur går tankarna runt strategi? Alltså jag tror det är nog ganska simpelt egentligen att säga att man leder. Som sagt, man vill egentligen bara köra så långsamt man kan utan att riskera att tappa ledningen. Och sen om man ligger tvåa så får man väl attackera när man känner att man har ett övertag. Men känner man att det är liksom, det stort sett krävs ett misstag framför för att man ens ska kunna vara i närheten, så får man ju bara liksom ligga och, ja, försöka avvakta lite och sen se när det kommer en möjlighet. Så det känns som det där kommer ske lite automatiskt under resans gång. Det ska bli ett stort nöje att följa dig i alla fall. Lycka till bort i USA, och så håller vi tummarna för dig här på hemmaplan. Tack så mycket. Bra jobbat.